allihopa! Tjenare! Nu är det dags för en ny vlogg och det här kommer bli en 2-dagars vlogg. Med fokus på Bella! Ja, med fokus på Bella och idag är det lördag. Och roligt nog så ska jag och Bella träna dressyr idag för en helt ny tränare för mig. Mm. Och anledningen att Emma får göra det, ja men dels så får hon ju såklart träna bäst hon vill. Mm. Men från början så var tanken att jag skulle träna. Mm. Men fokus blev olyckligt nog halt i tisdags. Idag är det som sagt lördag. Mm. Men han är jättemycket bättre så jag tror bara att han har, jag vet inte, fått ett slag någonstans eller någonting för att han är mycket mycket bättre. Ja. Men vi kan ju inte träna och vi kommer heller inte kunna tävla imorgon. Nej. Som jag tänkt. För planen var att du skulle starta både fokus och Bella på morgondag. Dagens hopptävling, eftersom min svanskota fortfarande är inte riktigt bra. Jag kan rida dressyr och rida ut och sådär, men jag har inte vågat mig på att hoppa riktigt än. Nej. Och det är väl klokt att du väntar lite. Jag tror jag behöver läka, så då ska du hoppa Bella igen. Och ja, du blev ju uppvärmd förra helgen och det gick ju skitbra. Ja men exakt, så imorgon så blir det en 85 centimeters klass. Och det ska bli jättekul verkligen, jag ser så fram emot det. Och Bella hon står lite inne nu och torkar för det. Alltså det har regnat så mycket idag. Och alltså det är så roligt för att egentligen så brukar vi boka ridhuset till träningar. Mm. Men så var det upptaget idag och då tänkte vi, ja ja men det är ju ändå september, det borde vara bra väder. Mm. Nej, så nu får vår stackars dressyrtränare stå ute i, ja men det är väl 5 lektioner som ska hålla här idag. Det ska göra regnar, men just nu är det lite uppehåll tror jag. Ja men det är det, så jag får hoppas att vi kanske får ändå hyfsat väder när vi ska rida Bella. Och mitt annat är det ju alltid bra träning att rida ute när det är dåligt väder också. Så är det, för rätt vad det är så kan det bli dåligt väder även på tävling. Ja och det ska tilläggas att det är varmt och skönt ute idag. Så det är inte så att jag kommer frysa. Nej, alltså jag, anledningen till att jag mussar på mig det är för att jag inte vill ha regn direkt i hårbotten. Annars hade jag inte behövt ha mussar kan jag tillägga. Nej, precis. Men det ska bli kul att prova en ny tränare. För jag har inte tränat dressyr med Bella på skit länge nu. Hon har ju varit skadad. Och sen har jag ridit igång henne. Så det, jag har inte direkt haft eller känt något behov av att kanske träna så mycket dressyr. Utan jag har kommit igång lite på egen hand. Och det ska bli kul att få nya ögon på oss. Och det är Johan Lundgren heter han, Anna. Det stämmer bra det. Men innan jag ska ta och göra i ordning Bella för dagens träning med Johan så tänkte vi bara säga att den här videon är i samarbete med Ridely. Och vi är så glada över att ha med dem i ännu en vlogg för vi älskar ju Ridelys app. Ja och för er som inte vet vad Ridely är så är ju det som sagt en app som alla hästälskare borde ha. Mm. Där kan du planera dina ridpass, du kan logga dina ridpass, du kan sätta upp mål, du kan få tips på olika träningspass och övningar. Alltså det finns oändligt med möjligheter i den här appen. Det finns det verkligen och vi kan varmt rekommendera Pro-versionen för övrigt för då får du tillgång till ja men alla, vad ska man säga, delar i appen. Du kan se alla ridövningar och masterclasses och allt vad det nu är. Mm. Men i den här videon så ska vi ta och fokusera lite på mål. För det är så himla fiffigt i Ridely att du kan sätta upp dina mål och även skriva upp dina, ja men lite små uppgifter eller delmål kan man nästan säga. Grejer som du behöver träna på och sen följa upp det. Och det här med målarna, det är ju en bra grej att ha. Ja, och vi är ju så dåliga på det. Så det känns så bra att vi kommer att ha det lite mer konkret i appen här nu. Mm. Och du har ju valt ett mål med Bella. Ja, precis. Jag har satt upp ett mål med Bella i Ridely. Och även satt upp olika uppgifter som jag genomför. Vissa har jag så att jag skrivit upp att jag ska göra dem varje vecka. Medan andra har jag tidsbestämt. Och det är så bra med de här uppgifterna för du kan lägga in dem i kalendern och planera dem. Och för min del då, till exempel hoppträningar. När jag åker på tävling, på pay and jumps och så vidare. Vi tänkte ta och visa det lite senare. Men också målarna. Det finns forskning när det kommer till mål som visar på att det inte är de stora förändringarna som gör störst resultat. Utan ja, men kanske snarare de här delmålen som gör det liksom lättare att fullfölja din uppgift eller vad man ska säga. Ja och det är ju också lite så med mål. Det kanske kan vara lite svävande. Mm. Som ditt mål är att du vill starta in och 10 med Bella. Mm. Det är ju så här. Ja, det är ett mål. Ja. Men hur ska man nå det då? Det är inte bara så här hoppas på att det kommer gå någon gång i framtiden. Mm. Utan man behöver ändå träna på vissa grejer för att kunna nå det målet. Ja. Och det är just det som är så bra med alla delmål som man kan skriva upp i appen också. Exakt. Och ett tips från min del när det kommer till att sätta mål. Det är att sätta upp mål som faktiskt är mätbara. Mm. Och det kan ju vara till exempel att starta 1:10. Och jag har gjort det lite mer konkret att jag har sagt att jag ska starta 1:10 med bra resultat. Det vill säga ja, men max 4 fel. Mm. Det är vad jag anser är bra resultat. Sen så kan man ju ha lite mer luddiga mål som till exempel att få en bättre sits. Men det kan också vara lite svårare att liksom mäta vad som menas med den här bättre sitsen. Precis, då kanske man får tänka lite så här att ja men vad jag missnöjd med min sits. Ja men det är att jag kommer lite mer framåtlutad med mitt överliv. Då kan man ju sätta som mål att jag vill få en stabilare överliv och komma bak med det. Det är ju ändå ett lite mer konkret mål. Precis, och kanske då kanske ja men fota och filma sig där så att du ser att ja, i början så satt jag lite så här och sen så kommer jag kunna sitta
så här när jag har nått mitt mål. Ja, men nu har vi tjötat en liten stund om mål. Nu ska jag ta och göra i ordning Bella inför vår träning. Nu har Bella stått inne och torkat en liten stund. Så att det förhoppningsvis ska bli lättare att reda ut svansen. Det är ju totalt hopplöst när den är så här fuktig och sådär. Även om du har pälsglans och så i den. Men tror det har torkat hyfsat bra ändå. Men som jag nämnde förut så har jag ett mål att jag under nästa år, senast december 2022, ska ha startat 1:10 med Bella med max 4 fel. Och jag tänker som så att det målet, det har jag under förutsättning att både jag och Bella ska hålla oss friska. För det är någonting som jag har lärt mig med åren, att du kan aldrig ta för givet att varken du eller din häst ska vara friska, och av den anledningen så tror jag att jag blir väldigt dålig på att sätta mål, för att jag säger nej, hästarna blir bara skadade ändå, jag blir bara skadad, det är ingen idé att sätta upp några mål, alltså att jag tyckte att det har varit lite omotiverande. Men jag tycker att med Ridley-appen så blir det lite roligare att sätta mål, för att jag kan se konkret, jag fyller i hur långt jag har kvar tills jag ska uppnå målet. Och nu i år till exempel så hoppas jag på att kunna starta 1 meter innan tävlingssäsongen är slut. Nu har ju Bella, hon var ju skadad egentligen nästan hela första halvan av året. Så vi har ju en liten bit på vägen, men samtidigt så känns hon superfin nu. Så det känns kul. Och för att kunna nå målet att starta 1:10 nästa år, då måste ju dressyren sitta också. Så därför ska jag se till att nu bli bättre på att träna dressyr för tränare och inte bara var kvar i comfortzonen hemma, för det är ju väldigt lätt att du blir det. Eller jag blir det lätt i alla fall. Speciellt nu när jag har en hoppäst, jag tävlar inte dressyr på henne just nu. Det blir ganska lätt att jag tänker att nej, men jag klarar av dressyren på egen hand. Och att jag mest tar vidit för hopptränare då. Men nu ska det bli ändring på det, hörni. Det ska bli väldigt intressant att se vad Johan säger då. Och en sak till som jag tycker är viktig att sen när det kommer till just mål och att sätta upp målsättningar, det är att du kan ju sätta upp olika mål för skolan och för att få liksom igång din egen motivation. Men sen behöver det inte heller vara blodigt allvar de här målen. Du behöver liksom inte känna att du har misslyckats om du inte når upp till ett mål. Och du behöver inte känna dig som en dålig ryttare eller människa för att du inte når upp till ett mål. Det kan ju bero på jättemånga olika grejer. Och jag menar, nu sätter jag upp det här målet för att jag vill ha lite extra motivation i min träning, och så hoppas jag såklart på att vi ska nå upp till det målet, att vi ska hinna starta 1:10 innan nästa år är slut. Men gör vi inte det, så är det liksom inte hela världen. Och nu är vi inne här på min målsida, och just nu har jag bara ett aktivt mål. Jag ska se till att sätta upp fler, men vi börjar med det här, och det är starta 1:10, och som ni ser, det ska vara klart 1 december 2022 som jag sa. Och sen så har jag då fått finula lite på hur långt jag har kommit för att uppnå det här målet i alla fall. Och jag skulle nog säga, alltså nästan halvvägs. För vi har ju startat 1 meter förut med bra resultat. Hon känns bra nu, även om inte jag har tävlat någonting med henne i år. Så jag tror nog ändå att, ja, det är nog halvvägs skulle jag säga. Och sen kan du hela tiden utvärdera målet och kanske öka på hur långt du har uppnått. Eller lägga till lite uppgifter som jag har gjort här. Och vissa av dem lägger jag in i kalendern, medan vissa, ja, gör jag varje vecka helt enkelt. Och då ser ni här i min kalender att under lördag och söndag så har jag 2 kommande uppgifter. Och det är ju då dressyrträning idag och hopptävling imorgon. Och när de är klara så bockar jag av det, och då ser vi här mina uppgifter den här veckan. Dressyrträning idag, hopptävla imorgon, och då kommer jag att bocka av det när jag har gjort det. Så det är väldigt smidigt att det läggs in i kalendern också. Fram hästen, så måste du titta bakom hästen. Bra, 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 bra där.
bra, bra det. Bra det. Så att hon ska få längre och längre hals då. Det gör inte. Hon tar upp sig alldeles mycket. Ja. Komma fram med en kvick. Ja, bra. Bra det. Bra, bra det. Bra. Luta dig bakåt bara. Jag inte kan luta mig bakåt mer. Så tar du bara upp innan han är på, och så låter den gå inåt. Sätter det bakåt bara när du gör det. Upp innan den, och så väntar du. Så är jag bra, bra. Så väntar du bara, så är jag bra. Så väntar du bara, så är jag bra. Så är du med? Så. Men du får titta lite grann utåt. Så är jag bra. Så upp innan den, så är jag bra. Så upp innan den, så är jag bra. Nu kommer hon ner så att hon går nästan. Jag sitter som i vore och känner som något som jag inte upp och riser upp tänkte knäta inne. Det är ganska stort att vara. Men förut så var det ingen ljud. Så är det bra. Så är det bra. Så är det bra. Så tar du ägare. Bra. Hon tar upp halsen och så. Nu kan du klappa henne för att då samlar hon sig. Bra där, bra, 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 bra. Så gör du så att du kommer fram i mittningen. Bara stanna en gång. Bra, bra, bra. Vilka duktiga tjejor. Hon var jätteduktig. Och jag, alltså så här jobbig har aldrig någonsin en träning varit med. Så här jobbig och så här nyttig tror jag aldrig att en träning har varit. Så det var skitkul, men också skitjobbigt och väldigt mycket ny information som skulle in i hjärnan. Men det var väldigt roligt i alla fall. Det kändes som att när vi började arbeta på det här sättet som Johan lär ut så gick hon i en väldigt fin egen balans. Och blev väldigt fin och trevlig i formen, tog bra stöd. Ja, alltså överlag bättre liksom. Mm. Så det är kul. Hon kan ju vara lite svår med kontakten till tygen för hon är så himla alltså mjuk i munnen. Men nu kände jag att jag fick ett riktigt fint stöd och ärligt stöd. Ja, ni var så himla duktiga. Det var kul att se. Ja. Och det var så kul, Bella, för du fick så mycket beröm av Johan också som tyckte att du var en så himla trevlig och härlig tjej. Det var ju ingenting vi inte redan visste. Eller hur? Nej, du tycker inte alls att det är konstigt att du får beröm. Och Anna, du har börjat med förberedelserna till morgondagen. Jajamensan, så jag står här och putsar träns och förbygger sadeljord och sadel. Ja. Så jag måste ju klura ut vad jag ska för outfit också. Ja just det, det var det du sa. Du sa att jag gillar ju min marinblå outfit så mycket. Ja. Men nu när jag väl ska hopptävla kanske det kan vara kul att ha något annat. Ja, vi får se lite vad det landar i. Kanske alltså, to be continued tills imorgon så att säga. Ja, och jag tänker också att det ska ju regna lite imorgon. Så man kanske inte behöver ha något jätteljust som lätt blir liksom blött och ni fattar vad jag menar. Eller antagligen blött men smutsigt och så. Ja, precis. Vi får se. Ja, det blir en surprise till imorgon helt enkelt. Jajamän. Ja, nu är det dags att gå ut äntligen. Grabbarna står liksom och väntar där borta och gnäggar. Alltså, Fokus gnäggar ju aldrig. Nej. Men jag hörde att han gnäggade. Ja, och varje gång så glömmer man bort hur hans gnägg låter tills man hör honom. Han har väldigt ljust gnägg. Ja, och lite... Där kom det! Där kom det! Man hörde det kanske inte i filmen. Nej. Men, ja. Så de längtar efter sin tjej nu, så nu ska du få gå ut. Ja. Och sen imorgon blir det tävling. Vi ses imorgon hörni! Ja. God morgon killar! Hej! Du skulle också varit med idag egentligen om du blev ett halt. Men så blev det inte. Nej, det blev inte så. Nästa gång kanske. Hej taggis! Pappa ville att du skulle vara med istället men jag tyckte det var lite oschysst. Vi har ju inte hoppat på jättelänge du och jag. Nej, det får också bli en gång. Ja, nu har jag en stalker. Hörru. Hej Bellis! Hallå! God morgon! Ja, fina tjejen. Och här står Wellington och Fokus och äter. Och Tage ska nog klia sig. Då är Bellsan inne och jag ska göra i ordning henne. Och vet ni vad? Idag ska jag vara lite busig tänkte jag säga.
Jag kommer inte tvätta hennes ben. För det har regnat en himla massa. Hon har alltså ett vitt bakben. Och det har regnat så himla himla mycket. Så att jag förmodar att paddocken på ridskolan inte kommer vara helt snustorr. Så jag känner liksom, det blir lite ogjort arbete om jag ska tvätta hennes ben. Och så kommer det ändå bli geggigt igen. Så vi struntar i det. Vi tar och borstar noggrant helt enkelt. Och that's kind of it idag. Jag ska läsa om en halvtimme så vi har gott om tid på oss. Ja, och du verkar lugn som vanligt. Nu har jag kommit ut också och jag är sjukt taggad på den här dagen. Det är jag också, det ska bli så himla roligt. Mm. Så nu är Bella borstad, hon har på sig skydd. Jag ska bara sätta i hennes lilla röda rosett sen. Mm. Så ska vi egentligen åka ganska så snart. Perfekt, och innan vi åker så tänkte vi ta och visa dig när du ska lägga in ett mål i Ride-appen med fokus. Och det är kul för jag vet inte ens vad du har valt för mål. Har du inte det? Nej, nej. Som du ska träna till. Då är jag inne här i Ridely-appen. Och det är roligt för jag har fått en liten notis här. Sätt, eller nå dina mål. Så då trycker vi här. Sätt mål. Spännande, spännande. Och titel. Nu tänker jag faktiskt att jag och Fokus, vi vill ju starta medelsvår C. Eller ja, jag vill det i alla fall. Ja, men det tycker jag är ett bra mål. Ja, nu skriver vi. Okej, starta kanske jag ska ha med också. Starta. Medels får se. Mm. Och jag tänker så här, jag tänker inte sätta någon form av procentmål eller så där, utan jag tänker lite i beskrivningen så skriver jag här. Vill starta medelsvår C innan årets slut, gärna med godkända procent. Mm. Men det blir liksom ett litet tillägg att, alltså lyckas vi med det så är jag ju supernöjd. Men det hade varit kul att bara kunna starta det. Mm, precis. Och då är det ändå något form av mätbart mål också. Mm, eller hur? Och så motivera dig själv. Det kan man lägga in lite senare. När ska du nå ditt mål? Ja, men då tar vi väl. Jag tänker tävlingssäsongen slutar väl någon 14. Varför valde jag just det datumet? men vi tar 10 december. Mm. Blir bra. För då har vi ändå. Jag tänker att det kommer inte vara några tävlingar efter det liksom. Nej. Så, då fortsätter vi. Ge ditt mål en omslagsbild. Den här blir väl bra, va? Mm-hmm. Det är ändå en tävlingsbild. Så, done. Wow. Ser nästan ut som att vi rider med, så får se här. Ja, verkligen. Så fortsätter vi. Och så ska vi se här. Ditt mål är komplett, nu lägger vi till uppgifter. Lägg till uppgifter. Då ska vi se här. Jag kollar lite på förslagen först. Jobba med tempoväxlingar. Ja, det är faktiskt väldigt bra. Mm. Det kommer jag lägga till. För det är ju väldigt bra. Och jobba med övergångar för ökad lösgjordhet. Absolut. De båda har jag och Bella också. Mm. Men det är ju bra oavsett vad man har för mål egentligen. Mm. Och sen så kanske vi kan skapa lite uppgifter här då. Mm. Då ska vi se. Jag behöver ju träna på skolor. Mm. Och det är ju alltså uppnår och slutor. Ja, precis. Och det är någonting som du kanske behöver träna på. Alltså varje vecka. Så att du inte behöver schemalägga det. Utan att det kommer... Som någonting du ska bocka av varje vecka och göra. Exakt. Så jag bara sparar den så här. För då lägger jag inte in den i kalendern. Precis. Och du kan visa hur man lägger till någonting som du sparar i kalendern. Mm. Typ är den om 2 helger ska du tävla dressyr. Ja, men precis. Då kan jag skriva det. Dressyrtävling här bara. Mm. Tävling. Och så trycker jag på plusset. Och så vill du lägga till uppgiften i kalendern. Då trycker jag bara på den lilla bocken där. Mm. Och så tar vi en gång. Sen kan man ju välja om man vill ha varje vecka eller varje månad eller så. Och så lägger jag på ett datum. Och nu ska vi se, det blir ju den 26. Dun, dun, dun. Så, klar. Och jag väljer att inte ha någon påminnelse. För jag vet ju liksom om vad den här tävlingen är. Mm. Men det kan man ju välja också om man vill. Så trycker jag på spara. Mm. Och det är ju lite så som man lägger till, ja, men både mål och uppgifter. Exakt, och sen trycker man bara på klar. Och man kan ju såklart redigera målet vid behov. Och jag är lite så här, alltså anledningen till att jag inte riktigt gillar att sätta mål. Det är för att jag blir lite nervös och så här. Alltså tänk om vi inte hinner starta innan målet är slut. Men alltså då är det ju bara att förflytta det ett halvår framåt. Exakt. Men på tal om mål, har du något mål med Bellis idag? Ja, alltså ditt mål är ju tydligen att vi ska vinna. Det är ju lite på skämt ska jag tillägga. Jag fattar väl det. Nej, men alltså vi ska bara ha roligt.
Och vi ska göra vårt bästa. Bella vet ju alltid gör sitt bästa. Så den posten lägger jag på mig själv. Ja, och vi sa att nu har det regnat jättemycket så vi får kika lite hur paddocken ser ut också när vi kommer fram. Ja, ifall jag kommer kunna välja alla omhoppningsvägar som jag tänkte. För vi var ju med och byggde banan i fredags. Mm. Så jag vet hur banan ser ut även om jag självklart kommer gå den ändå. Men ja, vi får se helt enkelt. Framme och paddocken känns jättebra efter allt regn. Men det är ett sjö här bakom hinder nummer 7. Så det är väl egentligen det enda vattnet som är precis framför eller bakom något hinder. Känns det bra? Ja, alltså det är ju bara en sjö. Ja, men då så. Då får det väl... Vi får väl kolla med Karin barnbyggaren sen, men... Ja, för det är ju bra fäste i gruset liksom. Precis. Så att, Nej, den vita där. Mm. Men det verkar ju inte vara några konstigheter med vattnet så i alla fall. Nej, jag tror inte det. Så jag tänker att jag går banan nu och så får vi kolla med Karin sen. Blir det någon ändring så får jag väl... Alltså gå ändringar ja, sen bara. Ja, precis. Fördelen med att ha varit med och byggt banan själva är att vi har stenkoll på avstånden så vi behöver inte ens stega nu. Samuel skrittar fram Bella i sakta, sakta mak. Och jag ska ta på mig kavajen. Stövlarna är redan på. De här har jag inte haft på mig sedan min och Fokus tävling i Mariestad sist. För övrigt. Och så blir det en blå kavaj och min blåa hjälm. Och Bella har på sig ett vinrött schabrack med blå kant. Så det kommer nog bli fint tror jag. Då kör vi banan här. Fick ett fint avsprång på första hindret på banan. Och sen så blir det lite längre väg till hinder nummer 2 som är det gula räcket som ni kan se där. Och jag valde att inte runda det röda hindret för jag tänkte att det blir ganska så lång väg. Så jag valde att svänga in där. Får ett fint avstamp och rider på 6 språng precis som det ska vara till Oxern. Och tycker att det blir himla bra det också. Och nu så kommer vi på nästa långsida här som är det rödgröna räcket som ni ser här. Kommer jättefint på det och valde att ta lite innebåge och flyta på 7 språng istället. Och det blev ett ganska så stort språng på 5:an men hon var väldigt med på noterna så att det var inga konstigheter. Så har hon lite svårt för att byta till höger galopp men jag kände att jag hinner nog inte riktigt rätta till den. Men vi blir klara i tid till det blåa räcket och svänger upp 6 språng till den vita oxen här. Och det roliga är att nu när jag ser filmen så ser det verkligen så sjukt enkelt ut för oss. Sen så vänder vi in här på regnbågsräcket och nu så ska vi hoppa sista hindret i grunden som är den här rödgula oxen. Hon gjorde ett fint galoppombyte där. Och här kommer vi väldigt nära för jag blir lite passiv. Men å andra sidan så hann jag verkligen att svänga och gasa upp till räcket här. Får hålla ihop henne så att jag får 6 språng så jag hinner svänga efteråt. Jag sa att jag kunde ju tagit 5 språng men då kanske vi inte hade hunnit svänga så snabbt efter detta. Kommer väldigt bra på den oxen där och... Sista hindret är det regnbågsräcket så jag försöker på. Ja, då var ritten klar. Ja. Jag är så nöjd. Jag är också nöjd. Nöjd hästägare och syster. Ja, alltså vårt mål var att ha kul. Det har vi verkligen haft. Mm. Hon var lite trött. Mm. För hon gick en dressyrträning igår som ni vet. Mm. Och det var ju såklart lite jobbigt för henne. Mm. Så lite, jag kände att det var lite sega ben liksom. Ja. Men hon vill ju alltid vara felfri. Och man kan känna sig 100% trygg på henne. Mm. Så även fast vi kom lite stort på något hinder så var hon med på noterna. Ja. Och det som vi kom lite nära var hon också med på. Mm. Jag hade tänkt vara lite snävare i omhoppningen. Men jag kände...
nej, ni hinner nog faktiskt inte med det. Det är ju lite så svårt eftersom hon var lite, hon var ju lite åt det segare hon drar, och det brukar hon inte vara. Och planen var ju egentligen inte att hon skulle dressyrträna till vår, men så blev det som blev. Och jag tänker att det är ju bra träning också, ibland behöver de ju ha ett par intensiva pass på rad liksom. Exakt, och jag är skitnöjd, och just nu ligger vi i ledning faktiskt. Ja. Vi får se om det räcker hela vägen, för det är ju ett gäng ryttare kvar, men precis. I alla fall så är jag nöjd över att jag inte slörjade, utan att jag faktiskt verkligen satsade så gott jag kunde. Ja. Nu håller vi tummarna för att det blir placering. Vi vann! Det blev som hästägaren ville ha det. Mm. Ja, det känns ju helt sjukt. Jag har aldrig vunnit en hopptävling förut. Så nu var det så dags. Så kul! Ska snart in på prisutdelning nu. Och då har vi segraren i den här klassen. Anna Elstrand ifrån Vara Hästsportklubb på Hurricane Belgerie. Med 0 fel tiden 21.56. Stort grattis! Jag tänkte att jag måste göra en liten prishaul här innan Bella åker hem. Och dels så vann ett presentkort hos bästa Filippa Ulmo som fotar hela tävlingen på 400 kronor. Så då kan jag välja bilder på mig och Bella. Skitkul ju, även fast Emma fotade så är det roligt att ha ännu fler bilder liksom. Ja, och mina bilder är inte lika bra som Filippas. Nej, det ska tilläggas. Sen fick jag en läderbalsam på spray. Jag fick en gigantisk pälsglans. Och sen så har jag också fått... Oj! Ridstrumpor, alltid bra att ha. Och så rosett och plaketter förstås. Och rosetten är ju som ni ser stor. Så att jag är skitnöjd med mina priser. Ja, men det var egentligen allt för den här videon. Nu ska Bella och Emma åka hemåt. Jag ska jobba på banan resten av dagen, vilket är skitkul. Man får ju se väldigt mycket hästar och ridning och jobba lite själv. Så jag tycker det är roligt. Mm, det är det verkligen. Och jag är väldigt nöjd med Bella den här helgen. Hon har varit riktigt grym, min älskade tjej. Så det känns kul, och nu har vi ju mål uppsatt också som vi ska jobba med. Och sen när jag kommer hem ska jag bocka av den här uppgiften också. Ja. Och såklart logga passet till Ridley, och det blir ju riktiga så här hjärtemojis för att det gick så himla bra. Ja, det är klart. Det kanske blir den här stjärnan till och med. Det blev det igår. Ja, det blev det. Mm. Men tack så mycket till Ridley för att ni är med oss också. Mm. Det är verkligen världens bästa app, så alla borde ladda ner den. Verkligen. Ha det bäst hörni. Glöm inte bort att prenumerera på vår podd, Systrarna Elfstrands hästpodd, som finns i alla poddappar och på Spotify. Och så hörs vi snart igen. Det gör vi. Hej då.